Jättetrevligt att vara här idag och få presentera Camurus på hemmaplan. Det får man inte göra varje dag. Så att innan jag gör det så ska jag snabbt se om jag hittar rätt knapp. Tala om för er att det finns framåtriktade uttalanden i den här presentationen så att ni vet om det. Camurus är egentligen enligt Ulfs nomenklatur ett bolag som både är ett plattformsbolag och ett produktbolag. Vi började som ett plattformsbolag och vi har byggt därifrån in och blivit ett produktbolag. Vi är ett forskningsintensivt bolag lokaliserat uppe på Ideon här och vi har också nu utvecklat en kommersiell organisation och ska sälja våran första produkt både i Europa och i Australien framöver. Tittar man på vår grundsten så är det en nanoteknologi vi kallar för Fluid Crystal. Den är utvecklad internt i Lund, kommer egentligen från Lunds universitet och vidareutvecklad inom bolaget. Baserat på den här så har vi utvecklat en ny generation depåteknologi och det låter kanske kufiskt, men en depå det är i princip en injektion som man injicerar antingen intramuskulärt eller subkutant in under huden. Och sen så kan den då under lång tid frisätta veckovis eller månadsvis under jämnt flöde då den aktiva substansen för att behandla den aktuella sjukdomen. Och det har stora fördelar i många sammanhang, både för patient och vårdgivare. Baserat på den här teknologin kan man säga så har vi utvecklat nu en produkt som är godkänd på två marknader. Men vi har också gjort ett antal kliniska studier. Över 20 kliniska studier har vi gjort och dokumenterat teknologin tillsammans med olika aktiva substanser. Vi har också utvecklat en bred pipeline, över 11 projekt i dagsläget, ifrån fas 1 upp till registreringsfas och godkännanden. Och det är inom ett flertal olika områden från beroende till smärta. Vi har också projekt inom till exempel fetmaområdet och diabetes. Glädjande, mycket glädjande i år eller slutet på förra året var att vi fick godkännanden för vår produkt Buvidal mot opioidberoende både i EU och i Australien. Det kom i november. Lite mindre glädjande som Ulf refererade till var att vi också fick ett godkännande men bara ett tentativt godkännande utav FDA och där de har etablerat en marknadsexklusivitet som vi kan prata om lite senare här i presentationen. Hur som helst, där vi är idag är att vi har också byggt en kommersiell organisation runt omkring Europa och i Australien för lanseringen av den här produkten Buvidal då, mot opioidberoende. Och därutöver så har vi också ett antal starka partnerskap. I USA så är det med Braeburn för opioidberoende men även med andra bolag som Boston-baserade Rhythm för genetisk fetma och Solasia Pharma för olika produkter i Japan och Kina. Vänta, jag ska tillbaka här. Jag ska väl bara säga några korta ord om bolaget också. Vi är ju baserade här i Lund, noterade på Nasdaq. Vi har ett market cap, eller hade i alla fall igår när jag gjorde det här arbetet, på ungefär 2,7 miljarder svenska kronor. Och vår kassa i utgången av Q3 förra året var på 216 miljoner svenska kronor. Vi är i dagsläget 100 anställda, ungefär hälften inom forskning och utveckling och administration och hälften inom kommersialisering. Och utöver det så har vi ungefär 20 heltidskonsulter då inom olika områden. Huvudkontoret ligger i Lund, uppe för backen här. Och sen har vi då dotterbolagskontor i Cambridge i Storbritannien, Mannheim, Tyskland, Paris och Sydney. Så vad är vår affärsmodell? Man kan säga så att vi har den här plattformsteknologin då som har väldigt stora möjligheter med olika typer av substanser. Och genom att kombinera den då med dokumenterat, kliniskt dokumenterat aktiva substanser så kan vi då skapa nya differentierade läkemedel inom många olika områden tillsammans med vår fluid crystal teknologi. Det är i princip vår affärsmodell i ett nötskal.
Och det här har lett då till en bred pipeline. Som ni ser här så har vi då 11 program pågående från fas 2 i det här fallet upp till godkännande. Godkännande för bividal opioidberoende både i EU och Australien. Och tentativt godkännande i USA. Vi har verksamhet också inom smärtområdet där vi hade positiva fas 3-data. Rapporterade i september förra året och där vi fortsätter arbetet med att registrera den produkten på de här olika marknaderna och sen kommersialisera inom smärta också. Därutöver jobbar vi inom sällsynta endokrina sjukdomar som akromegali, en tillväxtstörning beroende på hög tillverkning utav tillväxthormon och insulin tillväxtfaktorer. Där har vi ett projekt som ska in i fas 3 under mitten av året i år. Och även ett projekt inom neuroendokrina tumörer som är gastrointestinala långsamväxande tumörer. Och utöver det så jobbar vi också inom prostatacancerområdet. Som ni ser här så också inom genetiska fetmasjukdomar. Det är då med vår partner Rhythm, så de står för all utveckling. Vi står för teknologin i det samarbetet. Och har då möjligheter till intäkter från royalty på försäljning men även på milstolpsbetalningar i samband med att projektet utvecklas framåt. Vi har ett nytt spännande projekt inom en allvarlig sällsynt sjukdom som heter pulmonary arterial hypertension, pulmonell hypertension. Där vi har haft positiva resultat förra året och kommer gå vidare in i en fas 2-studie senare i år. Och sen ytterligare ett antal intressanta spännande projekt. Så det pågår mycket inom bolaget. Men idag så får jag fokusera på de nyheter som vi hade förra året och sen gå in på opioidberoendeprojektet. Som ni ser här så händer det mycket kring opioidberoende och bividal. Vi fick ett tentativt godkännande i USA. Men två verkliga godkännanden ska jag säga i Australien och Europa. Vi har redan påbörjat lanseringen utav Buvidal så att den finns nu både i Finland och i Sverige och vi fortsätter att expandera i den europeiska marknaden. Vi fick positiva fas 3 resultat för 2038 och sen är vi på väg och har slutfört förberedelse för tillverkning inför fas 3-studier på 2029, akromegali, långtidsverkande. Och även positiva fas 1-resultat för 2043 mot pulmonell hypertension. Huvudnumret idag och det mest intressanta är vår produkt då för våra veckor och månadsdepåer för behandling av opioidberoende. Det här är en otroligt viktig produkt, tycker jag, både för patienter och behandlare. Jag ska försöka och presentera det här och vi tror att det kommer representera ett paradigmskifte inom det här området. För er som inte är exponerade ska man säga att det här är en absolut växande kris både i USA men också i resten av världen. Det är den största samhällsbördan av alla drogmissbruk. Det är en folkhälsoepidemi fullkomligt i USA. Som ni ser här så dödsfall i överdos, opioidöverdos ökar dramatiskt. Det är över 50, ungefär 50 000 personer per år, 130 personer per dag i USA som dör av en opioidöverdos. Så det är katastrofala siffror. Och patienterna är i behov av nya bättre behandlingar utan tvekan. Och en annan viktig faktor är att det är enormt kostsamt. Bara läkemedelskostnader och försäkringskostnader i USA beräknas till nästan en halv triljon dollar. Så det är otroligt stora kostnader associerat med det här. Vi ser trender som kommer från USA även i Sverige. Ni kan se det här i dödsfallen i Sverige. Med koppling till opioider och de ökade kraftigt från 2001 upp till 2015. Mycket av det här kommer genom fentanylanvändning.
Vi har utvecklat en produkt som vi tror kommer ha väldigt stor inverkan på patienter. Det är alltså en långtidsverkande injektion som man injicerar under huden. När patienten har fått behandlingen så försvinner abstinensbesvär i mycket stor utsträckning och även begär efter droger. Det som är specifikt för vår produkt är att vi har både vecko- och månadsbehandlingar. Så istället för att patienten behöver gå varje dag till en klinik till exempel för övervakad administrering, så kan de komma en gång i veckan eller en gång i månaden och få en injektion, och sen därefter så är man behandlad under tiden. Det minskar enormt mycket bördor och stigma för den här patienterna som annars måste gå till en klinik dagligen eller medicineras dagligen. Och vi bedömer det som att den här produkten har möjlighet att verkligen revolutionera området. En annan viktig faktor är att det finns nu för tiden väldigt mycket spridning av de här läkemedlen. De felanvänds, de säljs till barn, ungdomar, vuxna. Och genom att den här produkten administreras av läkaren själv så finns det ingen risk till spridning eller felanvändning. Vi har i kliniska studier, vi har utfört 2 fas 3 studier och 5 fas 1-2 studier, så ett omfattande kliniskt program på över 900 patienter. Så har vi visat överlägsen behandlingseffekt efter att först ha visat likvärdig behandlingseffekt i en fas 3 studie jämfört med daglig standardbehandling. Vi har visat på effektiv reduktion av abstinens och drogbegär. Blockad av opioideffekter, så att om en patient som är på vår behandling får till exempel injicerar heroin så får man inte den eufori som man eftersöker, och därmed får man en indirekt loop, feedback loop mot vidare användning. Vi har också i våra studier haft en bra säkerhetsprofil liknande den som de dagliga medicinerna har idag med buprenorfin. Och väldigt viktigt, vi hade inga rapporter om överdoser i studierna, vilket är naturligtvis en stor vinning. En annan viktig aspekt är att vi hade en hög grad av patientbelåtenhet. Och över 80% av alla patienter tyckte att det var bättre att få den här depåinjektionen än deras tidigare dagliga medicinering. Och i övrigt så vi hade ett stort antal frågor kopplat till det här, och i alla sammanhang så fick vi i princip så höga betyg som man kan få i de här undersökningarna. Nu är Buvidal godkänd i EU och Australien. Vi har en bred konkurrenskraftig produktresumé. Det betyder att vi har en bra indikation. Vi kan använda den där vi vill använda den. För behandling av opioidberoende hos vuxna och ungdomar från 16 år. Vår produktresumé omfattar alla behandlingsfaser, så man kan initiera patienter på vår behandling och sen så tar de hela vägen upp till långtidsbehandling. Och vi har också dokumenterat i produktresumén överlägsen behandlingseffekt jämfört med standardbehandling. Det finns naturligtvis konkurrens, och vår största konkurrent i dagsläget är ett bolag som heter Indivior. De har fått sin produkt Sublocade godkänd i USA men har inte uppnått godkännande i Europa eller Australien. I Australien så vet vi att de har skickat in en ansökan efter oss. Camurus, vi har godkännande i Europa och Australien och väntar nu på grund av den här exklusiviteten på godkännande också i USA. Det finns ytterligare en produkt som heter Vivitrol. Den har begränsat intresse på marknaden, så jag skulle inte betrakta den som en konkurrent, men det är ändå en produkt. Tittar man på Camurus produkt mot Indivior, Buvidal mot Sublocade, så finns det väldigt stora fördelar med Buvidal. Dels för att det är en mycket enklare administrering. Den är dokumenterad jämfört med standard of care, så att vi har referensmaterial direkt mot konkurrensprodukter. Och dessutom så är farmakokinetiken, man kan använda den redan från initiering och genom hela behandlingscykeln. Det kan man inte göra med Sublocade. Tittar man på kommersialisering då, som är vårt nästa väldigt viktiga steg. Vi har jobbat under 2 år med att bygga upp en stark kommersiell organisation i Europa och
Australien. I Europa så finns ungefär 1,3 miljoner patienter, i Australien cirka 150 000. Men vi har också behållit alla andra marknader utom Nordamerika som vi har utlicenserat till vår partner Braeburn. Uppskattningsvis så totala mängden beroende personer i världen som använder droger eller missbrukar droger ungefär 34 miljoner personer. Tittar man på marknaden så kan man säga att det är att jag har redan nämnt den eskalerande opioidkrisen, stora intresset från betalare, patienter och inte minst då sjukvårdspersonal för den här behandlingen. En växande marknad, och så har externa bedömare, i det här fallet är det en rapport från november förra året då, så att utav ett bolag som heter Global Data. De har bedömt marknaden för Buvidal separat till 1,4 miljarder dollar. Och tittar man på utvecklingen på marknaden totalt så ser ni att den går från 1,8 miljarder enligt deras estimat till 4,8 miljarder 2027. Så det är otroligt stora belopp. Naturligtvis ska man ta sånt här med en nypa salt, men det visar på potentialen inom det här fältet. Och skulle man ta hela den amerikanska marknaden så då talar vi om siffror på ungefär 10 miljarder. Då menar jag alla patienter i USA dollar. Så att det finns en enorm potential. Det är väl ungefär vad man kan säga med det här. Vi har startat lanseringen. Finland och Sverige var våra första två marknader. Det har gått 2 veckor sedan vi startade. Vi har ett relativt stort antal patienter som redan är under behandling i Finland. Väldigt fin återkoppling. Det har varit tv-reportage och andra intressanta dokumentationer utav den här lanseringen. Så att vi känner oss väldigt nöjda i det här läget. Men det är alldeles för tidigt för att ge några prognoser. Vi har också startat lanseringen i Sverige och vi hoppas se patienter komma in här under kommande veckor. Inom ytterligare någon vecka så kommer vi förmodligen också finnas på den engelska eller i Storbritannien och Tyskland. Och vi har byggt ett stort lager i Storbritannien för Brexit, så att ni kan känna er trygga med det. Vårt team har 55 anställda just nu inom kommersialisering. 83% av dem har direkta kundkontakter och i princip alla har stor erfarenhet inom det här området. Vi jobbar sedan vidare på andra vågens marknader enligt det schemat som ni ser här, och det är en spännande fas i bolagets utveckling. Jag har redan sagt och antytt att det finns stort intresse för Buvidal bland förskrivande läkare. Så att, och det visas här, över i princip 90% och högre har sagt att de vill förskriva produkten, och de ser också att en stor andel av sina patienter kommer att vara lämpliga för veckor respektive månadsbehandling. Tittar man på marknaden i Europa, våra egna uppskattningar, så har vi kommit fram då till, med olika analyser, till att det finns ungefär 740 000 patienter i Europa som är lämpliga för den här behandlingen totalt sett. Om man omsätter det och tittar på marknadsandelar på 20-30% baserat på de studier vi har gjort och en medeltidig behandling på 180 dagar och ett pris jämfört med dagens psykofarmakadepåer, så får man i stort sett en marknad på 200-300 miljoner euro i Europa. Tittar man på USA, och det är någonting som vi kan ta i frågestunden sen, så fick vi ett preliminärt godkännande där. Det fanns FDA, mycket överraskande i samband med vårt godkännande, då beslutade att Sublocade skulle ha en exklusivitet för månadsdosering. Och vad vi gör nu är att vi jobbar med olika vägar framåt. Vi kan lansera veckoprodukten, eller rättare sagt Braeburn kan lansera veckoprodukten, för att sedan lansera månadsprodukten 2020 i november när den här exklusiviteten går ut. Men vi tittar också på andra vägar fram, inklusive legala vägar. Det är absolut en intressant marknad. Bedömningen för Brixadi, som produkten heter i USA, är en försäljning på 1,2 miljarder 2027. Återigen, extern bedömning, men tar den med en nypa salt.
Så att om vi ska slutföra det här, vi tycker att vi är positionerade för fortsatt kraftigt värdeskapande i form av utveckling av bolaget, och jag hoppas också att det kommer andra till godo över tid. Vi har en stark, bred klinisk portfölj. Vi har flera möjligheter i värdeskapande, både genom produktutveckling, godkännande, partnerskap och egen kommersialisering. Så vi står på många ben. Vår första produkt, den är lanserad nu i Europa, och vi kommer snart gå in i Australien. Och vi har betydande närliggande milstolpesbetalningar och intäkter från produktförsäljning. Det här är lite av de förväntade milstolparna som vi har här. Vi, överst om man tittar kommersiellt, så håller vi på att fortsätta expansionen av vår lansering på de olika marknaderna. Vi jobbar också med partners. Vi har en partner i Israel som kommer kommersialisera produkten. Och vi har ett stort antal milstolpar på gång inom den kliniska utvecklingen. Och även om man tittar på bolagsstatus, så är vi också med, vi har ett mål att nå lönsamhet under 2021. Så med det sagt så öppnar jag för eventuella frågor. Tack så mycket. Tack så mycket, Fredrik. Ja, dags för lite frågor, som du är välkommen att slå dig ner där, så ska vi. Vi kan väl börja då direkt med det. Du har ju förklarat den ganska utförligt, men ändå det, här, eller, ja, det som hände i USA och då begreppet tentativt godkännande. Och måste ni göra någonting mer, eller var, eller ni bara får liksom gå och vänta här? Kan man liksom säga att nej, är i praktiken godkänd, eller ja, du får. Alltså, en sak är vi och Braeburn, jag har inte för vana att vänta. Nej. Nej, det ska man inte göra om man vill tjäna pengar. Så att, naturligtvis, så vi jobbar på olika vägar framåt. Som sagt, den basmöjligheten för oss, eller för Braeburn i det här fallet, då, det är att lansera veckoprodukten först. Ja. Därför att den har ingen exklusivitet emot sig. Och sen då, när, så det är, man kan säga, ett worst case scenario. Och för att lansera den produkten, om man skulle välja den vägen, det säger jag inte att vi kommer att göra, men det är ett av alternativen. Skulle man välja den vägen, så innebär det i princip att man måste skicka in en uppdaterad ansökan där man har brutit ut veckoprodukten från det här kombinerade paketet. Mm. Och det är en 2 månaders process i allas bedömning. Så att man skulle kunna ha ett godkännande inom 2 till 3 månader för veckoprodukt. Ja. Sen finns det två andra. Det finns alltid möjlighet att diskutera med myndigheten. Vi har naturligtvis en diskussion igång med FDA. Och som vi också antytt, så finns det legala processer som också kan bli aktuella. Så att vi jobbar i princip med alla de spår som finns tillgängliga för att få produkten på marknaden. När du säger legala processer, ni skulle kunna lämna in stämningsansökan eller något liknande? Eller? Teoretiskt så är det en gångbar. Och det har ju gjorts många tillfällen förut. FDA stäms med jämna. Okay. och det är ganska många som... Det är inte så att det här är någonting som inte har gjorts förut och med framgång. Så att... Det är en klar möjlighet för oss också. Mm. Vi kan väl kolla om det finns publikfrågor. Ja. Ja, nu ska vi säga, nu var det flera stycken här. Ska vi börja med dig där i mitten då? Hur ser det finansiella läget ut? Du nämnde en siffra hur mycket ni hade likvida precis, med. Precis, som jag sa, nu jag borde ha exakt kontroll. Men jag tror att det var 216 miljoner i slutet av Q3. Utöver det kan jag inte kommentera, utan det var där vi stod. Och naturligtvis, tittar man på vår månadskostnad i genomsnitt, så ligger ju den på 25-30 miljoner. Så att det är inte en jättestabil situation, kan man säga, men vi har väldigt klart plan för hur vi ska gå vidare framåt här. Mm. Sen tror jag att du hade en fråga där. Men
Ja, det frågan är alltså produkterna gällande kronisk smärta, om det är samma typ av injektions modell, alltså med veckodos och sådant. Ja. Ja. Och den studien vi gjorde, vi fick ju otroligt imponerande resultat utav det, var ju då, under den studiefasen så var det både vecko- och månadsadministrering. Så att i princip så istället för att, det är ju samma princip, att istället för att behöva ta mediciner och ha mediciner liggande, och dessutom väldigt farliga mediciner i många fall, så kan man då gå till en smärtklinik då och få en månadsdosering och sen vara behandlad. Jag kan koppla tillbaka här, för de som inte har liksom följt det så i detalj men ändå kollat kursgrafen, då dök ju aktien rätt rejält i december, och det kan du väl i alla fall bekräfta, tror jag, att det händer väl i samband med, så att alla är med där, angående det här beskedet från USA. Ja, absolut. Ja. Absolut. Och man ska ju aldrig kommentera marknadens reaktioner. Ibland är det så självklart så att man kan tala om hur det ligger till. Ja. Absolut, så var det. Ja. Och då kopplat, alltså, vi pratar om kapitalbehov framöver också. Så att jag lyssnade på Ulf Boberg här innan, så jag lärde mig vad man skulle ställa för frågor. En sak man skulle fråga var ju ägarbilden, så då tar jag den. Så att, ja. Alltså vår ägarbild, vår huvudägare är Sandberg Development, så ett familjekontor kan man säga, baserat här i Malmö. Och de har varit med där länge. De har varit med i bolaget sedan start, kan man säga. Och sen har vi då Gladiator, Max Mitträger, som har ökat sina positioner i bolaget och ligger på drygt 6%. Tredje största ägare. De har ju också varit framgångsrika. Han har varit framgångsrik. Kan jag kommentera då inom life science-sektorn. Ja. Och tredje största ägare är jag själv. Så att, jag vet inte om man kan lägga någon framgångsfaktor där. Nej, men jag det sa ju Ulf Boberg också, att han la inte så jättestor vikt, men jag tycker det har betydelse. Ja. Alltså, vilket ekonomiskt commitment ledningen har. Alltså, sen så i alla lägen så kanske inte ledningen kan stoppa in jättemycket pengar i samband med nyemission, det får man ha respekt för. Men jag tycker det är viktigt att det finns ett hyfsat betydande ägande från ledningens sida. Så att, vi ska se, har vi någon, där har vi en fråga, varsågod. Ja. Vilka ytterligare marknader är intressanta efter EU, Australien, Israel nämndes också. Sen är det USA självklart. Ja, men alltså det finns ju ett stort, efter det. Precis. Det finns ett stort antal intressanta marknader. Nu kan man säga att det är inte alla som har behandlingssystem som är fungerande i det här. Till exempel Ryssland så tillåts inte den här typen av behandling. Men Kina till exempel är en otrolig, vi hade en diskussion här tidigare, det finns uppskattningsvis 8 miljoner kineser som är beroende av opioider till exempel, så att det är en väldigt stor marknad. Malaysia är en marknad med ett utvecklat behandlingssystem. Mellanöstern finns det behandlingssystem också, det kanske man inte kan tro, men det finns system i flera av de här Mellanöstern länderna, så att det finns en och det här är ju en växande problematik, så att en växande marknad. Ja. När ni nu rullar ut, när ni nu börjar i Europa, som jag uppfattar, har ni valt att själv bygga en marknadsorganisation. Det brukar ju betraktas som dyrt att göra det. Varför har ni gjort det valet? Alltså, vi gjorde bedömningen att det är en rätt så koncentrerad förskrivargrupp. Det är ju det som är fördel med den här indikationen. Att det är ganska lätt att nå dem, läkare som skriver ut. Ja. Ja. Och det ger ju en helt annan utväxling och driva. Istället för att få en 15-20% i royalty, så kan man då ta en mycket större andel av värdet. Så det lönar sig i det sammanhanget. Och tittar man på produktbolag som har varit framgångsrika, så har man också sett det i långsiktigt i utvecklingen och aktiekursen. Tiden rinner iväg här. Det är nästan dags att sluta. Men vi tar en kort publikfråga. Är ett patenterat läkemedel idag i praktiken skyddat från er depålösning? Ja, det kan man ju säga att det, absolut. Jag menar, om man har ett patent för grundsubstansen så är det. Har man ett patent på något annat sätt så är svaret nej.
Du får ta den snabbt frågan så hinner du ställa din fråga också. Ja, du säger att det här i Lund så är erfarenheten att de framgångsrika företagen snabbt blir uppköpta. Ja, så och din fråga då, när kommer budet på Camurus? Tyvärr kan jag inte svara på den frågan. Nej. Det kan jag inte heller svara på. Vi får själv försöka analysera det fram. Det får ägarkollektivet bestämma. Ni har ju en fantastisk pipeline. Alltså vi kan ju se framför oss ett omfattande nyhetsflöde framöver. Och förhoppningsvis kommer det ju vara positiva nyheter också. Och då ökar ju kanske sannolikheten, om inte ett bud så i alla fall, för att aktiekursen rör sig i rätt riktning. Så att vi får helt enkelt önska lycka till. Och ja. Tack så mycket. Tack.